Hörde du om den norska helikoptern? Nej, nu är det ett skämt. Ja, fortsätt. Sen störtade på en kyrkogård utav Oslo. Nej. Hittills har de hittat 350 döda. Min farsas humor kan vara något av det tråkigaste jag någonsin har varit med om. Vet du vilket djur i djungeln som är sämst på att köra bil? Nej, inget djur kör väl bil? Jo, vissa gör det. Krokodilen. Varför blir dvärgar ofta förkylda när de tar in på hotell? Vi kom in en dam i en sexkopp. Varför gick hönan över vägen? Vet du vad det farligaste alkoholen är i Alperna? Vad är det för buske? Den som ligger där. Står där. Ja, fan vet jag. Ingen aning. Kan det vara en? En? Could be. Eller kan det vara två? Två enar alltså, den är ju grym. Du vet, jag växte upp med den här, så att jag är så här, jag blir fuckad här uppe. Tänk att folk ändå tycker du är rolig alltså. Farsan tycker sin egna skämt är asball. Jag fattar inte var farsan får alla sina jävla skämt ifrån. Jag kan ju nåla i huvudet, men jag skriver ner dem. Kan jag få höra någon då? Ja, det kom in en dam i en sexkopp. Så gick hon fram till dildohyllan. Och så sa hon, vad kostar den blåa där längst upp med en lite svart topp? Då ropade han in till lagret. Bosse! Bosse! Det är en kärring som vill köpa din termos! Glenns skämt är väl inte alltid jättetipptopp. Det är väldigt mycket som associerar till sex. Och... De här dildoskämten, de funkar i alla lägen. Det kommer in en dam i en affär och så säger hon, kan jag få två knippor persilja? Men snälla lilla damen, det här är ingen grönsak som här, det är en sexshop. Åh, dildo! Ja. Uppskattar du sån här historia? Det var en äldre dam som kom in i en sexshop. Jaha. Så säger hon så här, jag skulle gärna vilja ha den dildon där uppe, den röda där. Tyvärr, säger han som äger butiken. Den är inte till salu, det är en brandsläckare. Det är grym. Vet ni när bina firar jul? Bina? Ja. Nej. När julen är förbi. Varför byta ett vinnare koncept? Om det är något som är väldigt bra så kör jag det igen. Alltså, det är inte samma person om man berättar detta. Vilken är den gästvänligaste kryddan? Kom in! Ja, en sån grej är ju roligare än massa dildo som springer iväg och hoppar och flyger. I såna här lägen finns det bara en sak att göra. Vad blir en hiss om den inte fungerar längre? Historia. Den kommer jag på nu. Jo, det var en som frågade hotelldirektören. Är han gubbe som städar hissen? Han är inte riktigt klok, eller? Vadå då? Han städar hissen på varje våning. Den tyckte du var rolig? Ja, den var faktiskt rolig. Jävligt ren hiss. Camilla var ju rätt tacksam, eller väldigt tacksam publik just i den situationen där. Hallå! Har ni påskris? Ja, för fan. Kan jag få dem i en påse? Nej, tyvärr, var påskris. Jag är helt övertygad om att det finns plats i hjärnan någonstans. Frågan är inte var, men där ligger de och liksom lagras. Väldigt känd svensk. Kolla inte formen. Lill-Lövis Johansson. Fucking tråkigt så jag spyr alltså.